Välkomna, välkomna till dagens lucka av Melpomalias julkalender. Denna 20:e lucköppning består av ett smakprov av den kommande pjäsen Ingenting väsentligt har hänt av William C. Voxlin. Och sedan ännu ett avsnitt av följetongen Karantänvinter. Men nu till vårt smakprov. Här kommer Ingenting väsentligt har hänt. God lyssning. Har det hänt någonting? Ingenting väsentligt har hänt. Vad visas för nytt på TV då? Ingenting. De visar bara gamla repriser av Gladiatorerna och Fångarna på fortet. Det är aldrig några nya program, bara repriser av underhållningsprogram. Som om det skulle få oss att hålla humöret uppe. Om något så påminner det oss om hur bra allting var en gång i tiden. Och hur dåligt vi har det nu. Bara repriser av mycket gamla program och reklam. Förutom presskonferensen med statsministern. Den visas lite då och då istället för nyheter. Statsministern ser så sjuk ut under presskonferensen. Uppsvällda kinder, talar osammanhängande och svettas. Statsministern har säkert dött vid det här laget. Det är många som har dött. Eller det var jag tror i alla fall. Det var många som hade dött när vi slutade få information. Plötsligt övergick alla direktsändningar till att bli repriser. Och vi har inte fått någon information alls sen dess. Varken på radio eller TV. Hur länge har vi suttit i den här informationsluckan? 3 veckor? 4. Inga nyheter på 4 veckor. Människorna slutar dock inte att titta på TV. Alla tittar på TV i förhoppning om att se någonting nytt. Istället får de underhållningsprogram från millennieskiftet. Det är inget fel på underhållning från millennieskiftet. Förutom att det är gammalt. Allt som är gammalt är tråkigt. Det är tråkigt eftersom att det inte är nytt. Nytt är roligt. Gammalt är redan använt. Ergo, tråkigt. Ja, vad intressant. Men nu till följetongen Karantänvinter. Vad kommer att ske på herrgården denna dag? Det får vi höra nu. Så, alla är här. Som ni måste ha märkt så är det en del problem med elektriciteten. Det har fallit så pass mycket snö att vi håller på att bli insnöade. Frågan är hur vi ska gå vidare nu. Jag anser att vi ska låta oss bli insnöade och stanna kvar på herrgården. Vi har tillräckligt med diesel för att vi ska kunna hålla ut i sommaren då snön smälter. Mat och andra förnödenheter har vi tillräckligt av så att det räcker i flera år.
Edvard tycker dock att min plan är helt värdelös, som vanligt. Och han tycker att vi ska lämna herrgården. Eller i alla fall att han ska lämna herrgården ensam och hitta hjälp till oss. Båda planerna har såklart för- och nackdelar. I min plan så hoppas vi att sommaren och våren smälter bort snön. Men det är ingen garanti. Däremot är vi skyddade. Vi har värme och mat. Edvard, när jag tog mig till Västra Flygen så var det nästan omöjligt att gå ut i snön. Det är som en ogenomtränglig mur. Jag har blåmärken överallt. Jag har ont överallt. Hur kan du vara så säker på att du ens orkar ta dig utanför grindarna? Ja, men vi har inget annat val. Generatorerna är i sämre skick än vad vi trodde. Och snöstormen kanske blir ännu värre. Angelica, har du något förslag? Ni har glömt en sak. Svärmen. Svärmen? Ja. Svärmen är på väg hit. Mot herrgården. Den kommer att kväva oss till döds. Var fått det ifrån? Phil berättade. Phil, vad menar hon? Svärmen är som en koloni. Ett rev som rör sig över jorden. Men vad i helvete? Det är kört. Det är kört. Det går inte att vara kvar här. Ni har ju blivit knäppa allihopa. Ni skulle tagit er härifrån innan stormen började. Ni kan inte ta er härifrån nu. Aldrig i livet. Ni har blivit galna allihop. Eller så är ni alla i maskopi med varandra. Ni är ute efter mig. Allihop. Du är helt slut, Edvard. Ni vill komma åt mig på något sätt. Det är därför ni är så konstiga. Svärm, insnöade. Ni får mig inte att stanna en minut mer än vad jag behöver på den här herrgården. Ja, vi tänker inte tvinga dig. Det här är ingen diskussion. Du sa att jag ska ut härifrån. Och ut härifrån ska jag. Nu. Vänta. Varför kan vi inte vara sams? Vi ska klara det här. Men vi kan bara klara det här om vi samarbetar. Bea, Edvard, Phil. Varför tror ni inte på oss? Svärm eller inte svärm. Snöstorm eller inte snöstorm. Vi måste ju spela som ett lag. Inte spela mot varandra. Åh nej. Tror du inte jag vet vad du håller på med? Tror du inte att jag har sett hur du springer runt med Phil? Men nej, kommer ni inte att få tag på. Aldrig, aldrig. Jag går och packar nu. Men Edvard! Låt han vara. Han har blivit knäpp. Angelica, sa jag något dumt? Nej, Phil, Edvard. Jag vet inte. Men det kan inte vara sant. Alla försöker slingra sig. Alla är ute efter mig. De gör allt för att kunna skada mig. Men jag har sett igenom deras karad. Jag måste härifrån så snabbt som möjligt. Nu, fort. Skynda dig. Packa lite grann. Sen ut. Det går inte att överleva här. Det går inte att överleva när alla är mot dig. När matlagret tar slut så kommer vi. Vi kommer att äta varandra. Och jag står säkert först på menyn. Och det går jag inte med på. Men snöstormen är väldigt kraftig. Och jag kan inte ta bilen. Jag får vandra till fots. Huvudsaken är att jag kommer härifrån. Får se, vad behöver jag? En varm jacka, extra strumpor och stormköket. Edvard! Finns det inget jag kan göra? Nej. Du får inte lämna mig ensam. Jag behöver dig. Jag behöver inte någon. Alla behöver någon. Ja, men ingen av er är någon som jag behöver. Jag behöver överleva. Jag behöver överleva. Är det ditt enda personlighetsdrag eller? Edvard, vad har hänt med dig? Du är helt förändrad.
Men du är så misstänksam mot allt och alla. Ja, men jag vet inte vad jag ska tro längre. Mina tankar... Litar du inte på mig? Nej. Jag har sett hur mycket ni håller på. Tisslar och tasslar med varandra. Kokar ihop mystiska planer. Och den där Phil. Att ni ens kan tro på vad han säger. Ni känner ju inte ens honom. Det var du som släppte in honom. Förstår du inte? Du blir manipulerad, Angelica. Och Julius, var är Julius någonstans? Han kan inte ta sig hit, har jag ju sagt. Du ljuger. Spelade någon roll vad jag hade sagt? Hade det förändrat något? Nej, förmodligen inte. För du har ljugit så mycket för mig, Angelica. Jag vet inte vad jag ska säga. Ja, men säg ingenting. Prova att hålla käft för en gångs skull. Jag dödade Julius. Va? Jag dödade Julius. Men vad fan säger du? Han var smittad. Jag dödade honom i köket. Han hade blivit så svag. Så sjuk. Jag dödade honom av barmhärtighet. Jag orkade inte se hans lidande. Jag fick panik. Människan gör många konstiga saker. Fattar väldigt irrationella beslut. Du gör det. Beatrice gör det. Och jag gör det. Jag vet inte om det är rätt att ge sig av. Men jag måste. Om jag klarar mig så skickar jag hjälp. Ja, jag går nu. Snälla Edvard, stanna för min skull. Stanna. När det här är slut så kan vi träffas igen. Gå inte. Hej då, Angelica. Gå inte. Phil, jag orkar inte mer. Vad är det? Edvard har lämnat herrgården och jag hör Julius röst hela tiden. Jag måste få hjälp. Du måste träffa Lukas. Ja. Du förstår vad det innebär. Ja, jag vill. Jag är så trött. Jag är så trött på det här. Jag kan inte leva så här mer. Oj då! Vem hade kunnat tro att just Edvard skulle lämna herrgården? Han som har haft en sån trevlig tid. Tack för att ni lyssnat på denna lucka.
lucka av Melpomalias julkalender. Imorgon kommer nästa lucka att öppnas. Men tills dess, ta hand om er. Mic drop.